och Kevin Dani och jag spelar med min kompis Kevin Wiberg. Och vi ska starta. Ja, han där hjälpte, Kevin Wiberg hjälpte mig att ladda ner teknik. Så att det finns varor och sånt. Och detta är skinnet. Det är rätt konstigt skin, men skitsamma. Det är ett sånt som inte många andra har. Men, jag och Kevin Wiberg ska turas om och spela ibland. Och jag hoppas ni kommer kolla på de här videosarna och subscriba. Jag och Kevin Wiberg känner han där i, vad heter det, My Life in Minecraft. Han heter ju, han bor i närheten här, men, slutskratta. Vi brukar köra ibland, men vad heter det än, vi har väldigt många videos tillsammans, om ni vet det. Oh, jättekul karta. Skitsamma, det var Kevin Wiberg som sa jag skulle. Vad ska du nu trycka där? Vad fan är det där då? Och varför brinner de där jävla blomfittor? Det låter konstigt när man hackar dem. Fan! Det är fan enormt där! Det var någon där. Jag är fan rädd. Vad är detta? Jag vet inte. Är detta sällsynt? Vad är det då? Die you bitch! Die! Fuck you! Fuck you! Nej, kom min jävla... Kom! Jävla snok! Vad fan är den? The fuck! Jag är fan rädd! Så jävla mycket! Och vad får han? What the fuck? Vänta, jag ska bara... Det lät som något kom. Så jag vet inte vad detta... WOW! Sluta kommentera, Kevin. Jag blir fan glad. Okej, nej. Jag ska bara kolla vad det där konstiga var. Nej, inte riktigt. Jag vet inte om det där är sällsynt. Jag har aldrig kört där innan. Jag vet inte vad detta är. Är det någon som vet vad det är, så skriv i chatten sen. Alltså om det är bra så... What the fuck? Jag ska hugga sånt där trä. Åh, fan vad kul trä. Ja, det ska vi verkligen. Vadå? Kanske.
Eller kanske detta är något väldigt dåligt. Eller är det jävligt sällsynt? Ja, men vi ska ge oss ut här. Vi kan komma tillbaka sen. Ah! Okej, ska jag slå den? Nu då? Vad är det där då? Ska jag döda den? Fan! Skitsamma, då får han av. Fuck, jag trodde det var bara någon som var ute. Nu springer jag. Ja. Jävlar. Ja. Alltså, den är jävligt jobbig, den är på mitt huvud. Nej. Den ska vara i mitt hus. Man springer ju inte lika snabbt. Man springer ju inte lika snabbt. Vad fick man av den? Tycker du vi ska återvända? Vad gör man med det då? Ja. Alltså jag vet inte. Ska vi gå tillbaka? Ska vi gå tillbaka? För det kan ju vara sällsynt. Var det bara jag som... Vad fan är det? Vad gör man med det då? Ska vi gå tillbaka till den där läskiga saken?